som kör. Hästen är ägd av Södra Hälsinglands travsällskap, Rockefeller av Gäbo alltså. Tvåa, nummer två, Noah Esprit. Trea, nummer nio, Snodas CC. 5-2-9. Pettersson dominerar med, jag hörde i volten, du kallar han Rocky. Ja. Härligt. Till ledningen, sen var det full ko. Han sprang och väntade på dem, såg jag, eller? Ja, han tycker inte om att springa först själv. Han tycker hellre om att ha kompisarna bredvid. Ja, vem gör inte det i och för sig? Så är det ju. Jaha, Rocky, nästa uppgift. Har vi någon koll på det? På Bollnäs nästa helg. Just det, ni körde helt trav där. Ja. Perfekt. Då får du ta några vinster där också, men. Ja, men då ska en annan tjej köra. Ja, men du, någon kör det väl i alla fall. Ja, jag ska köra min egen. Härligt. Lycka till och grattis till det här. Ja, tack så mycket. Segerdefilering Rockefeller av Gäbo.